Hejsan, Tommy på Olsson Parts här. Idag ska vi prata lite grann om hydraulcylindrar, lite om hur man mäter dem och hur man beräknar kraften från dem. Här har vi en cylinder som har ledlagerfattning. Det innebär att fästet är lite grann ledbart. Och det ställer inte så stora krav på att fästbultarna sitter exakt i linje med varandra. Utan det här fästet klarar lite skillnader i det. Och det är väl den vanligaste modellen av hydraulcylinder. Den här cylindern den har en slaglängd, det vill säga rörelsen i cylindern. Det är det vi kallar slaglängd på 800 mm. Så när man kör in olja här bak och den går ut så blir den 800 mm längre som max. Den har en cylinderdiameter och den mäter man inuti röret på 100 mm. Och sen mäter man ju också kolvstången och den är 50 mm på just den här cylindern. Men man brukar då kalla den för 150 cylinder för att den har cylinderdiametern 100, kolvstång 50. Yttermått på cylindern är ju större än 100. I det här fallet 110 mm för det är 5 mm gods i röret. Det kan skilja mellan olika cylindrar, det kan man inte alltid utgå ifrån. Det kan vara mer, 7,5 till exempel. Det är inte ovanligt. Så cylindrar med ledlager, här har vi en ganska stor cylinder och här har vi en lite mindre. Här har vi en cylinderdiameter på 50 inuti röret och en kolvstång på 25. Även den här har ledlager så att man kan leda på fästkulorna här. Den här har ganska smala fästöron för det är ju en ganska liten cylinder medan den här har betydligt kraftigare. Sen har vi flera storlekar däremellan med ledlagerfäste. Vi ska prata lite mer om det sen, men vi ska titta på övriga typer vi har plockat fram här. I den här filmen så behandlar vi det vi kallar för standardcylindrar. Det vill säga vi tar inte med teleskopcylindrar, tippcylindrar och inte hydrauliska toppstag. Utan vanliga standard hydraulcylindrar. Nästa typ här, det är en cylinder som har vad vi kallar fasta fästen. Det vill säga det är bara borrade hål i fram- och bakkant på cylindern. Och de kan inte vrida sig. Så här är det lite större krav på att bultarna sitter i linje med varann och inte flexar under cylinderns rörelse. Det får vara en ganska stabil montering för att kunna använda de här. För börjar det att flexa för mycket så bryter det ju i kolvstången och det kan ju sluta med att man kröker kolvstången till slut. Men annars en vanlig och stabil typ av cylinder det med. Vi lagerför även ett sortiment av cylindrar som inte har några fästen alls. De är alltså gjorda för att man ska bygga vidare på dem. Och de kan man också köpa i flera olika dimensioner, både i grovlek och slaglängd. Och det gäller ju samtliga av de här typerna att vi har dem i olika slaglängder och grovlekar. När man pratar om måtten på den här hydraulcylindern så är inbyggnadsmått ett väldigt viktigt mått. Inbyggnadsmåttet mäter man med cylindern helt ihopskjuten. Centrum det är fästet till centrum det är. Och det är ju väldigt viktigt att det stämmer när man köper en ny cylinder. Så att det man ska manövrera kan få den position som det är tänkt. Så det är inbyggnadsmåttet. Jag har tagit med en cylinder här som är för demonstrationsändamål. Vi har öppnat upp en liten lucka i den så man kan se hur det ser ut inuti. Och vi ska prata lite om hur man kan avgöra vilken kraft man kan få ut från cylindern.
Så om ni kommer lite närmare här så ska jag visa. Som ni ser här så är det ju ett hål uppskuret och här inuti ser vi ju kolvstången, den blanka här, och själva kolven med sina packningar här. Och under slaget då så rör sig ju kolven fram och tillbaka här. På baksidan av kolven, där det inte finns någon kolvstång, det kallar vi för pluskammare. Och utrymmet runt kolvstången här, det kallar vi minuskammare. För när vi kör in olja i den här porten så fyller vi upp utrymmet här. Kolvstången pressas ut och vi har ett plusslag. Likadant när vi kör in olja här, då får vi ett minusslag när den går in igen. Och eftersom kolvstången upptar lite plats här inne så blir det olika stor area på minussidan om man jämför med plussidan. Där hela ytan är ledig för oljetrycket att påverka. Det innebär att kolven är starkare i plusslaget och svagare i minuslaget. Och hur mycket det är, det ska vi titta på alldeles strax. Det vi ska ta som exempel, det är just de här två cylindrarna. De är av samma storlek. De har alltså cylinderdiameter 50 mm. Diametern här inuti röret. Och kolvstången är 25 på båda två. Så vi använder dem som exempel och tittar hur man beräknar kraften från en sån cylinder. Då har jag skrivit upp här 50, 25, 100 och det står för slaglängden i cylindern. Det har inte så stor betydelse för kraften från den utan det är cylinderdiametern och kolvstångsstorleken som avgör kraften. När man beräknar den då vill man veta hur stor area kolven har. Och kolvens area den räknar man ut genom att ta radien av kolven upphöjt till 2 gånger pi. Det är formeln för att få ut arean. Och man vill använda enheten kvadratcentimeter. I vårt fall så säger vi att trycket är 200 bar i det systemet som vi ska ha den här cylindern i. Om man då räknar radien upphöjt till 2 gånger pi på en cylinder som är 50 mm i diameter. Då blir den stora baksidan, alltså plussidan av cylindern, den blir 19,6 kvadratcentimeter. Och på minussidan så måste man ju räkna bort kolvstångens area. Och kolvstången i det här fallet den var ju 25 mm. Och tar man det enligt den formeln här, då blir kolvstångsarean 4,9 cm kvadratcentimeter. Om man då tar bort det från 19,6 så blir det kvar 14,7 kvadratcentimeter. Det är vad minuskammarens kolvsida har. Så det skiljer ju lite i den area som trycket kommer att påverka. Den är ju större, den är ju mindre. Och för att få fram den rätta kraften då så får man, om man vill räkna på trycksidan, så tar man ju den arean, det vill säga den stora arean här uppe, gånger trycket som är 200 bar. Och vill man räkna på minussidan så tar man ju 14,7 gånger 200 och så får man fram kraften där. Då ska vi se vad vi får för resultat av det. Tryckkraft, det är ju alltså när kolvstången går ut plus slaget. Det är då cylindern trycker. Då får vi en kraft med det här exemplet på 3,92 ton, nästan 4 ton. Och dragkraften, hur mycket den orkar dra in, 2,94 ton. Så tryckkraften är ju större än dragkraften och det är ju helt normalt när man har en cylinder med kolvstång på en sida bara. Har man cylindrar med genomgående kolvstång då kan ju resultatet vara samma på både plus- och minusslaget så att säga. Så det är den kraft vi får ur den cylindern vi använder i exemplet med 200 bars tryck i systemet.
Vi ska ta och titta lite på de olika delarna i en hydraulcylinder och vad man kanske behöver göra om man ska byta packningar i den. Det kan vara så att tätningen här i kolven som ligger mitt i det här paketet, att den tätningen börjar läcka, och då kan ju cylindern börja röra sig när det inte är meningen att den ska röra sig. Den börjar vandra lite. Och då är det ju hög tid att göra ett packningsbyte. Och då byter man väl förmodligen alla packningarna i hela cylindern. Men läckaget uppstår ju här. Vid sidan om här så har vi stödringar och ringar som bär kolven så den inte ska gå när och repa i cylinderloppet inuti röret här. Så det är ringar som liksom lagrar kolven. Allt det ligger i det här paketet. Så den är för att byta ut där. Kolven sen, den har en tätning, den här lilla O-ringen, inne i mitten här. Så lossar man kolven så kommer man åt att byta den. Kolven brukar vara limmad med sån här låsning. Och då är det mycket möjligt att man får värma den lite för att kunna få loss den. Den kan sitta ganska ordentligt fast. Men det brukar vara så att man värmer upp den så brukar det gå att få loss den. Där under sig gömmer sig den lilla tätningen. I cylinderröret finns inga tätningar. Allting sitter här. Här framme har vi styrblocket. Den främre gaveln som kolvstången går ut och in genom. Där ligger det en tätning som man hittar här. Och en stödring på utsidan för att hålla emot så inte O-ringen åker ut. Och den hittar vi här. De sitter där. De är bara att så att säga kränga av och sätta dit de nya. När man monterar nya tätningar så brukar man alltid smörja in dem lite så att det går lätt och fint att få ihop cylindern. Så de inte behöver åka torra i loppet för då kan man ju förstöra dem redan vid monteringen. När man har tagit loss kolven då passar man på att ta loss styrblocket för att byta tätningen som sitter där inuti. Och så monterar man tillbaka styrblocket. Och när man har loss det så ska man ju även byta den här avstrykarringen som sitter här framme. Man kan skymta den här runt kolvstången. Den och den inre tätningen byter man när det här blocket är loss. Sen kan man montera på det med insmorda tätningar. Så kan man montera de här grejerna och efteråt så monterar man tillbaka kolven med sina tätningar och limmar den igen. Limmet ingår i packningssatsen. De här grejerna det är låsningarna som gör att styrblocket inte åker ut när man jobbar med cylindern. I cylinderröret så finns det spår. Så när man monterar ihop den igen så trycker man in styrblocket lite för långt in i röret. Då kommer man åt att montera de här ringhalvorna i det spåret man ser här inne. Och när båda de ringhalvorna är på plats då kan man dra ut styrblocket igen så att det sticker fram lite grann här. Och slutligen så kan man montera den här låsningsringen här i det spåret. Då kan inte styrblocket åka in av misstag utan då stannar det på rätt plats sen. Det är lite om de olika delarna i en hydraulcylinder. De är oftast uppbyggda ungefär så här. Det kan ju finnas helt andra styrblock med kraftigare låsning. Men de cylindrar vi pratar om här, de är för tryckklasser på mellan 210 och 250 bar. Och då är detta en vanlig lösning i den storleksklassen. Om man inte hittar en cylinder som passar i vårt ganska stora lager av cylindrar så kan man ju behöva anpassa till en egen cylinder. Det vill säga man kan köpa halvfabrikatet med cylinder utan fästen. Och så har vi en del olika fästen att välja på. Vi har ledlagerfästen som man kan svetsa på här ute.
och i bakkant. Och när man ska svetsa i en cylinder, då är det viktigt att tänka på att man drar ut kolvstången det första man gör. Skyddar kolvstången från svettstänk. Då kommer ju kolven att befinna sig här. Och värmen den bildas ju här ute vid svetsningen längst ut. Och då kan man även svetsa i bakkant på cylindern. Det är inte okej att svetsa på utsidan röret, för då kommer cylinderröret att bli ovalt. Och då får man ju inte en felfri funktion på den och kommer den förmodligen att repa i röret. Men med utdragen kolvstång kan man svetsa i bakkant och i änden på kolvstången. Om inte det ledlager man behöver så har vi ju även ett antal så kallade fasta fästen med öglor och så som man kan svetsa fast. Kan även svetsa dem i bakkant. En annan typ som man kan montera här. Och då ska man ju också tänka på hur man vill ha portarna i förhållande till fästet. Så man inte glömmer bort det och svetsar dem lite på snedden så här. Standard är ju att porten pekar i linje med fästet. Men man kan ju vilja ha den i en helt annan vinkel. Glöm bara inte bort det innan ni har svetsat. Här finns även ett fäste som ser ut som en gaffel. Det kan också användas i båda ändar av cylindern. Och en sån här cylinder ger ju möjlighet att tillverka ett helt eget fäste. Eller flytta över ett gammalt fäste från en cylinder som är lite special. Så det här är ju en väldigt bra utgångspunkt för att byta en cylinder som är lite udda. De cylindrar vi har pratat om nu, de är ju dubbelverkande cylindrar. Man kan ju köra in olja både i pluskammaren och i minuskammaren och få den att gå fram och tillbaka. Men man kan ju ha behov av en enkelverkande cylinder också. Då är det inga problem att använda en sån här som det. Då sätter man en filterpropp i den port man inte vill använda. Till exempel skruvar man i en här. Nu kan man ju bara använda den porten. Den här cylindern skulle i så fall bli dragande. Den kan bara dra in kolvstången med hydraulkraft. Sen får den åka tillbaka ut med hjälp av kraften från det den manövrerar. Det vill säga den skulle ju behöva hänga så här. Vill man ha en tryckande cylinder som till exempel i en lastare, en frontlastare. Äldre frontlastare hade ju ofta enkelverkande lyftcylindrar. Då kan man montera den här. Skruva ner den, ansluta sin hydraulslang här. Kanske svetsa dit sina speciella fästen och man har en enkelverkande lyftcylinder. Det här kan vi kalla för en filterpropp och de finns då med olika stora gängor beroende på vilken cylinderstorlek det är frågan om. I det här fallet är det en 380. Man kan ju ha behov av att styra hastigheten på cylindern. Dels så kan man ju anpassa hastigheten lite genom att välja storlek på cylinder. Ju större cylinder, desto saktare går den. Men desto starkare blir den också. Men det är ju ofta inte fritt att välja hur som helst utan man måste ju förhålla sig till utrymme och annat. Man kan ju ha behov av att strypa ner hastigheten på en cylinder och det gör man väl oftast om det är en cylinder som gör lite korta slag, sällan. Enklaste sättet att göra det är att använda en sån här adapter. Den är helt tät inuti. Då kan man anpassa hastigheten genom att själv borra hål i den. Då får man komma ihåg att man måste börja med väldigt litet hål. Det kanske rör sig om 1 millimeter bara eller något liknande. Borrar man för stort direkt, ja då får man ju skaffa en ny sån här. Det är bättre att börja med ett litet hål och sen skruva ur den och borra upp det om det skulle visa sig att cylindern går för sakta. Man vill ju inte använda det på en cylinder som slår ofta fram och tillbaka.
För strypningar skapar ju värme. Men för cylindrar som gör tillfälliga korta rörelser, till exempel slänthydrauliken på en skopa eller någonting, det kan man tänka sig använda en sån här lösning för att få ner slaghastigheten på den. En lite mer ett avancerat sätt att göra det på, det kan vara att sätta dit en strypventil eller en strypbackventil. Och då kan man ju montera den antingen vid cylindern eller på slangen fram till cylindern. Har man en ren strypventil så kan man då justera in hastigheten på cylindern genom att vrida på ratten till man tycker att cylindern går lagom fort. Är det en ren strypventil, då stryper den lika mycket i båda riktningar, både när oljan går till cylindern och från cylindern. Det är samma strypning åt båda håll. Om man däremot väljer en strypbackventil som det här är, då släpper den oljan fritt åt ena hållet och stryper åt andra hållet. Det kan ju vara en fördel i och med att man jobbar med två olika stora volymer olja här. Då är det inte säkert att man vill ha samma strypning när oljan går ifrån cylindern som man ville när den gick till cylindern. Det kan man välja hur man vill. Strypbackventil, då är det fritt flöde åt ena hållet och inställt strypt flöde åt andra hållet. Viktigt att titta på kopplingssymbolen på den så man vänder den åt rätt håll. Den här ventilen har ju ratt på sig och man kanske inte vill att någon ska kunna så lätt ställa om den här. Då kan man använda en likadan ventil men som ser ut så här. Där man lossar på en låsmutter, vrider på delarna så här lite, ställer in flödet och så låser med muttern. Den är inte lika lätt att ändra av misstag. Samma funktion som den här. Annat utseende. Då har vi pratat om reglera hastigheten. Man kanske också vill skydda cylindern och mot tryckstötar och chocktryck. Till exempel om cylindern sitter på ett snöblad. Då är det ju väldigt vanligt att man vill ha en antichockventil inkopplad. Har man två cylindrar så kan man använda den här till att skydda båda två. Den tar hand om chocktrycken och släpper över dem till den andra cylindern om det är frågan om ett snöblad. En sån här ventil, den har en port som går att koppla till tank också så att den här kan sitta och skydda en cylinder som har två olika stora kammare inne i sig. Eftersom när det blir överskottsolja så finns det möjlighet att dra en slang till tanken. Så just den här ventilmodellen, den klarar det. Det är ett sätt att slippa kröka kolvstången och skada cylindern på annat sätt. Så det kan vara en bra grej att tänka på. Sen förekommer det ju att man vill ha någon form av ackumulator inkopplad som kan ta hand om chocktryck också. Här har vi en ackumulator som är uppslitsad. Vi har gummiblåsan här inuti ackumulatorn. Oljan är på den här sidan kopplad till den här porten. Så vi har olja på undersidan, membranet här inne i ackumulatorn. Och så har vi förfyllt gastryck i den här delen. Och det blir ju som en fjädring. Det här systemet används ju till exempel på lastdämpning, på frontlastare och liknande. Kan även sitta på snöblad. Tar chocktryck, skyddar cylindrarna, ger en komfortablare körning i det fall där den sitter på en frontlastare. Lastaren går mycket mjukare med det här inkopplat. Vi har färdiga sådana lösningar med 2 ackumulatorer monterade på ett block med avstängningskran och så vidare. Det hittar du under lastdämpning på vår hemsida. Ett mångsidigt sätt att skydda cylindrarna och öka komforten. Jag skulle vilja avsluta med att säga några ord om att tänka på hur viktigt det är med att inbyggnadsmåttet stämmer för det man ska ha den till.
att totalmåttet, det vill säga när den har slått ut sitt fulla slag, att den får plats då, att inte kolvstången tar i någonstans eller att det blir några brytningar någonstans, för då kommer inte cylindern att hålla. Det kan bli en krokig kolvstång och det kan hända andra saker också. Så var noga med att mäta upp den. Titta i tabellen på vår hemsida. Där står alla måtten. Och övertyga er om att den fungerar där ni har tänkt att ni ska ha den. Och med det önskar jag lycka till vid byte av hydraulcylindrar och säger hej då.